Ekipagen på väg upp bakom startbilen svingar med cirka 100 meter kvar till start. De är iväg i kvällens tionde lopp. Vi har där invändigt nummer ett Mascarpone dock, som öppnar bra utifrån, kommer fem Broadway Oro. Galoppera gör tre, gilla mig. Fem Broadway Oro, framme som etta i andra spår. Där bakom i andra spår två My New Chapter. I tredje spår finns sex Kalla Frontline. Ryggledaren fyra Louise, trea på innen nio Icona Pop. Ner som tredje ytter, sex Kalla Frontline, fram invändigt elva Optimus Prime. När vi når 500 meters passering, det gör vi på kilometertiden 1:12,5. Ett Mascarpone dock där framme. Ett Mascarpone dock leder med nummer fem Broadway Oro i andra spår, andra ytter två My New Chapter. Tredje ytter det har sex Kalla Frontline. Fjärde ytter tio Grott Maja. Sju Victor Frontline där bakom, liksom nummer 12 Pixter. Ett Mascarpone dock där framme i täten. Kommer till 1000 meter på en 14,5. Håller bra fart där framme. Ett Mascarpone dock som leder med 5 Broadway Oro på utsidan. Nu provar ifrån kön 12 Pixter. 12 Pixter på väg fram via tredje. Där bakom följer nummer 7 Victor Frontline. Ute på den sista bort till långsidan, ett Mascarpone dock leder med 5 Broadway Oro på utsidan. Vi har två My New Chapter som är på gång via tredje. Längre ner 6 Kalla Frontline. Knappa 600 meter kvar, ett Mascarpone dock där leder med 4 Louise i ryggen. Vi har 5 Broadway Oro i andra spår. Två My New Chapter finns i tredje. Längre ner 6 Kalla Frontline, 12 Pixter. Skaloperar 5 Broadway Oro. Vi har ett Mascarpone dock där framme. 4 Louise följer som andra. Ut i andra spår. Längre ner testar 6 Kalla Frontline. Upploppet kvar. Ett Mascarpone dock leder. 4 Louise finns där bakom. Provar också här att gå i närkamp. Det är ett Mascarpone dock som leder. Här kommer 4 Louise. Står och väger mellan dessa två med kort bit kvar. Ett Mascarpone dock. Här är 4 Louise. Det är Olsson som avslutar. Diskvalificerad nummer 5 Broadway Oro. Resultat lopp 10 Västanhedes lopp V33, här segrade nummer 1 Mascarpone dock och Ulf Olsson, 2 nummer 4 Louise och 3 nummer 11 Optimus Prime, ordningsföljden 1, 4 och 11. Mascarpone dock är uppförd av Dan Hultberg och ägs av Marlene och Erik Gustafsson. Marlene Gustafsson tränar, Ulf Olsson körde till segern, segertiden 14:07. Hederspris till segrande hästägare.
Ulf Olsson avslutar den här kvällen hos oss. Det blev fem. Inte varje dag, även om du vinner mycket. Nej, för fasen, det var en bra dag. Du, det är så kul också att se när du kör ett sånt här lopp. Det spelar liksom ingen roll. Man ser fighting spiriten även bakom mascarpone dock två där kvar. Ja, men så är det. Man vill ju köra, eller man vill ju vinna alla lopp man kör, va, naturligtvis. Och ja, det var väl skönt man fick göra sist, även fast det inte är något större pris som idag. Va. Men det är roligt för mig och för ägaren, är väl speciellt extra kul för. Ja, det är så jag tänker också. Du kör ju många lopp, vinner många stora lopp som väldigt få får vara med om såklart. Tillhör eliten under många, många år. Det här måste också betyda väldigt mycket för det också, för det blir på ett annat sätt kan jag tänka mig. Ja, men så är det. Det är ju, man gläds åt och man kör också. Det är inte alltid man behöver vinna för att glädja ägarna. Ibland kan de vara jättebra för att vara 3-4 och då smittar vi på oss kuskar också. Tycker vi också att det är roligt när de är nöjda, tränarna och ägarna. Vart du orolig när Kajsa fick fitte bakom? Ja, men det blev jag lite grann. Han låg på ganska friskt i täten och det var ju bra tempo, så att det är klart att jag har varit lite orolig, men han sträder på bra. Härligt, ska ta ett ord med Marlene här också, tänka. Imorgon då, såg jag att du var körledig. Det blir Timrå och Rögle, kan jag tänka mig, hemma i soffan. Ja, precis. Det blir kanon det, så att jag följer nog inte traven någonting imorgon. Det blir hockeyn. Ni får rycka upp er, Timrå. Ja, men vi är på gång nu. Jag slog Luleå med 3-2 igår, va? Ja, kanske var så. Bra. Grattis, Sofie. Tack. Jag måste säga grattis. Vad härligt. Ja, jättehärligt. Är du förvånad? Ja, så han har ju knappt gått 2-1. Han är ju en sprinter, så att han håller farten hela vägen är jättekul. Kan man anlita en sån här kille också? För jag lovat att han höll igång och försökte jobba in maska på den där. Ja, det behövs. Ja, det är Ulf och Jorma som kör bäst. Det är så. Är det de som är högst upp på önskelistan? Alltid. Ja, vad härligt. Stort grattis. Tack så mycket. Härligt. Segergratulering. Runda kvällen gör Marlene och Ulf med Mascarpone Dock. Stand up for the champions.